Men det var ju inte litet, det var ju stort. Ja, men jag tänker dig till alltså Estlund, för här slutar ju huset. Här. Ja. Och sen var det ju ändå kök och två rum. Eller ett rum till. Och sen var det ändå gräsmatta och lite till. Ja, jag vet, det var lite gräsmatta framför oss. Det var flera meter där, på sig. Par, tre meter. Larssons hus. Där, Björn. Ja, det är. Snacka inte om det. Oh. Ja, det var hönshalset där nere ja, en gång i tiden. Jaha.